Det är ganska ovanligt att man avför en inventarie från inventarieförteckningen. Och ska man göra det så behöver man tillstånd på den här. Ja, men det står ju facit 24. Låt oss be om Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.